berätta vad det vanliga livet på jorden vi var då. Som skapade förutsättningarna för detta liv vi lever idag. Alla vi människor som drömde om våra vanliga liv. Vi ville bli vanliga liv som skapade ännu mera liv och inte bara ofrid omkring oss själv. Men det var jordens mirakel att vanligt gott folk förstod att större eller mindre än vanligt gott folk var orsaken till att vår undergång på jorden blev svår nog ändå. För det var fint folk som var för stora och granna minsann. Och det var uselt folk som gick och donade och besannade sig själva så grant när de sa vad det var till en piga idag som aldrig vågade niga och istället började buga och bocka tillbaks. Då förstod man vad galen en karl får vara tills man förstod vad han egentligen menade och sa. Kvinnor var inte mindre än männen, må du tro. Men nu vet vi något annat. Och det var livet vi förstod som var viktigt för oss alla att hålla oss samman med. Och då samarbetar vi, gott folk, av alla det ätterled vi vet. Och i ett arternas träd får vi vanliga liv att vara så värd när vi skapar livet på jorden även i nästa värld. Tänk på det. Hög och låg var aldrig bara svaret på det vi förstår eller ännu inte tål. Det viktiga var att vi alla är bra på att leva i medelvärdet för vad naturen klarade av. Det nu vi får en bra dag. Lita på det. Kram på er alla. Och känn att det blev fred. Ännu mera fred än ni vet.